Hej hej och välkomna till Minecraft. Du fick inte med det där, va? Jo, det fick jag. Jag fick med ingen av det. Narrator. Ja. Ja, men det är lika bra så slipper man göra det i videon sen. Jajamän, uppvärmning av röst kallar vi det för. Ja, det har vi faktiskt lite ibland. Vi är seriösa här på det här företaget. Oh ja, det är vi. Vi är inne i det här hotell. Ska vi säga hotell? Min mic luktar kaviar. Vad sa du? Oj. Är det här ett hotell? Ska vi kalla det här för ett hotell? Är det verkligen det? Det vet jag ju inte. Det beror ju på. Du och jag skulle bo här. Ja. Och det blir... Alltså eftersom vi kom fram till här att vi ska köra två såna här sektioner som är en våning. Ja. Så blir våningarna väldigt höga. Och första våningen skulle vara någon typ av reception. Jag tänker ju att det är ett bostadshus här, va? En så här dyrt bostadshus. Med liksom... Ja. Med penthouse and shits. Jag tänkte en sån här som har liksom så här reception och vakter och grejer där nere. Ja. Precis, ja. En sån. Då blir det ju alltså 6 stycken sektioner blir reception, din och min lägenhet. Exakt. Och vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken sektioner har vi. Det är så vi rullar på det här företaget. Ja. Så att skulle bli väldigt högt annars om vi skulle dra dit fler. Fler? Lägenheter. Ja. Det här får räcka. Ja. Oj, bra det går. Jag tror du får göra det. Men du bygger våningarna nu, ja? Ja, precis. Ja, just det. Men vart ska hissen vara? Ska vi ha två hissar eller en hiss? Jag kom på världens bästa idé. Vi skulle kunna ha en varsin. Precis. Så att du har din här och den går bara upp till dig. Ja. Medan min, den går hela vägen upp. Ja. Precis. Why not? Så kan man göra. Då behöver man liksom inte tänka på vilken ordning man ska ha och så. Nej, exakt. Exakt. Exactly. Ja, men det tycker du. Ja, det gör jag. Det går bra det. Jag skulle vilja ha på de här där jag har satt facklorna. Det här blocket skulle jag vilja ha i som glowstone istället. Det är vattenpumpen gärd. Oj. Med typ en tavla på eller någonting så att den inte syns, eller en trapdoor eller någonting. På var då? På där jag har... Vart är du? Jag är ute och bygger. Vad gör du? Jag är inne och står och glor för att jag inte riktigt vet vart jag ska sätta hissen. Jag kommer och kollar. Glas skulle ju göra den av. Det sa jag ju till mig själv. Mm, du pratade lite med dig själv här i pausen. Ja, i pausen. Ja, jag vet. vänta nu, det finns ju... Mitten finns ju här då. Där är ju mitten. Ja, precis. Vi bör färga glaset, va? En, två. Ja, så att vi har olika färger. Jag vill ha... Du vill ha rött glas? Ja. Ja, det vill jag. Då kan jag ta... Fan, det hade varit snyggt om man hade samma färg egentligen, för att om vi ska ha röd matta här inne så hade det passat med röda hissar. Ja, men det går väl att lösa. Vi kommer ändå veta till slut sen vilken hiss som är vilken. Ja. Oj. Gör man så här? Ja, det gjorde man. Kan det här spelet? Ja, för fasen. Ja, men man färgar ju sakerna olika, på olika sätt. Och sen måste det vara någon sorts... Oj, jag hade väl haft en... Jag ska... Desk här, typ. Ja. Kolla desken och se ifall du kan få till den. Ifall den får plats där med hissarna och så. Så ska jag bara firra en grej. Firra? Firra. Nu glömde jag. Jag ska hämta en schack.
En sax. Einen Sachsen, por favor. Por favor. Por favor. Det var fint, jag sjunger. Senorita. Ja, det är som du sjunger. Si, senorita. Si, senorita. Tycker han är så skön, Jerry. Ja. Jävla bra alltså. Ja, så kan jag inte så mycket mer. Nej, kan jag inte så mycket. Ja, han är frön. Si, senorita. Där kan vi lägger saxen där så länge så kommer jag ordna till nästa gång. Det kommer du inte göra, men okej. Okay. Nej, den kommer ju dispona om 5 minuter. Ja. Jag kastar den på backen. Very class, Ickle. Ja, men saxar, det gör jag alltid ny varje gång jag ska använda den. För jag använder den lite grann så bara, nej, det här tänker jag inte spara. Och sen kastar jag den. Nej. Vad ska du med den till? Ja, klippa vidare kanske, men nej. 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 Så blir det inte. Titta där. Ska vi kanske ha en annan färg på disken? Tänker jag. Kan man ha, men vi skiter den nu. Det är inte den som är fokus. Nej. Det var bara för att se ungefär hur det kommer se ut när det är allt ut. Oj. Det är så snyggt med rött till. Där ska man stå. Vad gör du nu då? Jag ska just bara kolla lite. Så. Va? Vad gör du? Jag gör inget. Jaha, du hade gjort hård i taket redan. Ja. Hur långt når man här då? Kan man, fast om jag bor på första så kan jag ju hoppa upp och bara klick. Kanske. Ja. That's true. Vänta, man kan ju inte sätta stegar på glas. Va? Nej, det går ju inte. Vadå? Sätta stegar på glas. Nej, varför ska du göra det? För att jag ville ha hissen i glas. Nej, det får du inte. Nå, men jag tror att det får du. Vänta nu, det är det vi har pratat om, stegar på glas. Förut menar du? Ja. Vet jag inte. Vi pratar så mycket skit så jag kommer inte ihåg. Ordbajsar gör vi. Det är faktiskt dagens sanning. Det heter så. Mundigare. Ja. Det kan man ha. Ja, jag vet inte. Nej, men så heter det inte. Jag tror det. Gör du det? Jag håller på att göra den sista sidan här nu. Mm. Jättetråkigt, jag håller på att sitta och somnar. Oj, så tråkigt. Nej, det är faktiskt inte. Men det är snart klart, det har tagit lång tid. Det har tagit några timmar. Gör det klart det här. Ja, det tar en stund. Det gör det, vet du. Det gör det, ja. Vet du. Nej, nu har det blå glaset slaut. Men kan du inte göra mer? Nej, ja. Nå, jag är just saying. Det var ljusblått. Nej, men seriöst. Jag når inte. Vad? Vad vill du? Nå. Jag gör så här så jag har bygg. Nej, du når inte här. Nej. Man gjorde ju inte det. Det ser ju ut som att man når. But I did not. Där får du sätta den, tror jag. Nej, men. Där tror jag du måste sätta den. Ja, då kommer jag ju inte upp. Då måste jag ju ha två där. Nej, men då får du bara sätta den där på den andra våningen också. Annars kommer vi inte upp. Eller ja, du. Det beror på ifall vi... Ja, jag tänkte jag skulle göra så här. Så. Ja, fast det är ju inte klick. Så jävla snyggt. Nej, men får ju göra det snyggt. Ja, fast det där, så kan vi inte ha det. Lugn. Sätt tillbaka den där. Nej, men. Tack. Nej. Det går väl att göra det ordentligt. Titta här. Så. Hur fick du ner den här? Med rail och grejer. Fast du slog ju ner. Jag är ju i min kropp. Varför? För jag var ju typ färdig. Kom och sätt ut. Mm. Så, nu kommer han att nå. Fast nu når du utan den här skiten. Men den är på samma ställe. Jaha, du gjorde om det. Ja. Ja.
det blir fult annars. Då måste du ju hoppa dock i och för sig, men okej. Ja, men så är det där, plupp, så är hemma. Och sen kommer ju din hiss och gå liksom igenom min lägenhet. Fast det är ju lite ballt i och för sig. Då kan du sitta och titta upp när jag bajsar på toaletten. Ja, just det. Jag kommer ju se in till dig då, ja. Ja, det tänker ni. Jag är privata saker där uppe. Ja, ja, det är sant. Starkare kaffe. Jag hör allt. Hör allt kaffet. Det var gott. Oh, här har vi lite light blue. Oj, och inte så lite heller. Vänta nu, ska man byta ut den här också då? Inte den. Nu har inte jag så mycket rött glas kvar här, ser jag. Nej. Och nej! Det är för att du är dålig. Vänta nu, var det där den med... Nej. Ja, fasen, jag kan inte placera ett block här. Minecarten är i vägen. Oj. Ja, jag skulle byta ut ett block här, men det går inte. Jag måste göra en piston och trycka in den. Ja, men ta bort skiten bara. Det är bara att ta bort. Hur lång tid tog det, tycker du, för dig att sätta ut den minecarten? Käften. Åh nej! Jag måste gå och hämta piston med redstone och grejer. Det är bara för att visa mina redstone skills, förstår du väl? Just det. Redstone kills, so don't do redstone kids. Kom ut och sov nu istället. Ja. Softies? Ja. God damn it, son! Get out it's now! It's coming! The world is going to an end! Oj, okej. Okay. Kom ut. Vad har du tittat på för film? Jag vet inte. Jag tar med mig min säng. Oh, nej! Tog jag. Jo, nu tog jag med mig den. Nu har jag vill ingen... inte ha den bruna sängen. Nu har jag ingen spånplats. Hoppas jag inte dör nu. It's gonna be a long walk. It's gonna be a long walk. Vänta nu, nu har jag någon sån här Peeping Tom här. Peeping Tom? Ja, Peeping Whippet. Peeping Whippet. Så du kika på det här. Ja, jag har faktiskt. Vad trasigt mitt golv. Ja, det är för att du är en trasig människa med en trasig själ. Ah, fränt. Så djupt. Ja, väldigt. That was deep. Men, deeper than Adele, rolling in the deep. Jag har bara 3 glasbitar kvar. Vad behöver du för glas? Jag har rött. Men det... Nej, det räcker inte. Det är ju... Nej. Nej, det gör inte. Nej, jag tror inte det i alla fall. Jag vet inte hur du tänkte det faktiskt. Så, har jag allt på mig? Nej, det har jag inte. Kan jag ta hissen ner? Nej, det kan du inte. Ja, det kunde jag. Det gick jättebra. Det gick inte åt så mycket trä som jag trodde. Gud, jag är nästan klar. Gud! Ha! Med utsidan. Hopp! Ja. Okej. Soon. Sen får du öppna upp som du vill där ifall du ska göra balkonger och skit. Ja, balconies måste vi nästan ha på något sätt. En balconies? För att har man det så kommer man ju att ta den vägen när man ska ut. Bara hoppa det, rätt det, ut. Balconies? Balconies. Ah. Balonies. Här kommer byggställning, vet du. Ooh. Men taket. Ja, vi måste ju ha en hiss som går... Fan, ja. Vi skulle ju ha värsta fina gräsroof och skit ju. Hur tänkte vi där? Då behöver vi ju ytterligare en hiss. we need our the roof hiss elevator. Roof elevator. Men ska vi vara där uppe? Eller ska det bara vara liksom för sin skull? Man kan ju odla sina buskar och skit som man inte har förresten i Minecraft. Det är bara moddad Minecraft man har buskar. Ja, hade man haft sådana bärbuskar och grejer, då hade du lätt haft dem på taket. Det var snyggt. Ja, oh ja. Vi kan ha ett äppelträd som man inte heller kan ha i Minecraft för att de lägger inte in några nya roliga saker. Vad sa du? Jaha. Mm. Men alltså seriöst, jag tycker att det finns för få
saker som man kan dekorera med när det kommer till växtväg. Så. Alltså när det kommer till typ buskar och ja, mer sånt skulle man vilja ha. Bär och träd som faktiskt genererar någonting. Äppelträd och körsbärsträd. Och... Det borde ju vara äpplen på trädet. Ja, man kan ju tycka det. Man kan ju tycka... Oh my god, man. Skitsak samma. De kommer säkert lägga till någonting sånt i framtiden när vi har blivit vuxna och gråa. Nu kommer jag aldrig bli vuxen. Nej, jag är aldrig grå heller från den. Du tog det! Bror. Ja, är du hemma eller? Nej, jag tog bort min säng. Nej. Jo, det gjorde jag. Du tog bort min säng? Nej, jag tog bort den undre sängen. Varför fick jag spåna här då? För att det kanske inte funkar med sängen i luften. Är du i spån? Är du vid järnfarmen? Ska vi ta en liten paus? Ta en liten paus. Nu ska vi ha heminredning. Jag tror jag tappar min mat. Jo. Vi jag har ingen mat kvar. Men vänta, vi har. Men jag plockar ju upp dina grejer. Inte maten då. Vad var det för mat? Kött. Var det stek? Stik. Aha. Nej, eller kattlopper. Jag vet inte fan. Kattlopper. För om det var stik så kanske jag äter upp den. Ah. Här har du. Nej då, jag kan ta tjockt porkchop. Ja, men jag kastar ju stik på dig. Ja. Och ditt inventory ser fullt ut. Ja. Jag snor nog med mig lite bricks. Nej, vet du vad? Det gör jag inte alls det. Jag ska... Nej, så snodde du de här stenarna som låg där. Va? Jag la ju precis alltså. Dit dem. Här, jag lägger tillbaka dem. Där. Bam. Tänkte att jag skulle göra någon liten... balkoni. Baloney. Baloney, precis. Den där pelaren utanför, den kanske jag kan hoppa ut och riva ner. Nej, ja, se till så att du inte dör bara. Ja, jag har fedderfåling. Mm. I have not. Ja, jag märkte det. Jävla skit också. Ja. Ja, men någon gång timme. Ska vara... Vårat liv wasted till ingen nytta. Ja, någon gång ska vara det första. Mm. Var det där du skulle göra? Hoppa ner på pinnen? Eller var ja. Du... Ah, okej. Okay. Det var det jag skulle göra. Hoppa ner på pinnen för jag var klar där uppe. För du... Eller, jag var ju inte klar. Jag skulle egentligen bara byta sida eller någonting sånt där. Hade du haft fullt liv så hade du inte dött därifrån. Nej, jag hade ju bara halva livet också. Så jävla illa. Ja, jag var lite illa. Jo, vi pratade ju om att sätta in en villager här också. Som en liten sån här respirator. Respirator. Receptionist. Ja. Nu skulle jag behöva flytta på min säng. Men det gör inget för att jag är inte livrädd. Så jag tar bort den. Jag sätter den gör där det så länge. Så. Famous last words. Ja, jo det. Det är ju inte helt otippat att jag kommer att dö här nu. Och ska man ha lite öppet så här. Typ om jag så här. Och sen bara ha det här så bara. En frisk sommarfläkt kommer här och bara... väser. Vårindar sig. Vårrullar kommer den. Vilda väser. Jag tänkte det kommer riktigt så här vårrulle och bara En vårjulle. En vårjulle. En vårjulle. Hur stor är en balkong? Jag vet faktiskt inte. Jag vill också ha lite balkon i sig. Jag är rädd för att ramla ner igen. Jag tar ett steg. Tar ett steg till. Sen får du nog vara nog med balcony tror jag. För jag vill ha sån här jag vill ha en typ pelare ner. Ja, jag hör dig. Jag hör dig. Hör du vad jag säger? Fan, hur ska vi göra det här nu då? Oh, I don't know, man. I don't know. Hur gör du det här nu då? Det här. Så här kanske. Innetaket tror så här. Ja, men så får det bli. Ja. Är det där min våning? Ja, där. Jag vet inte om jag vill ha det här.
Känns lite trångt. Kanske inte. I don't know. Har vi, vet du om vi har glasgård? Glaspains har vi i alla fall. Ja, vi hade det. Blas. Blått blas. Har vi blått glas kvar? I do not know. I do not know. Jag tycker det ser ganska modernt ut om man har glas som räcker. Tycker jag. Och det får jag faktiskt tycka. Att det här är min egen kropp. Ja, det får du faktiskt. Den där byter vi ut. Let's do it. Det är ingen som kommer att se något. Förutom alla som tittar. De kommer att se det. Det på några tusen så det, det är ju de väsentliga. Resten spelar ju ingen roll. De som inte tittar. Ah, men ballongblöja. Fick du all sten nu? Vad för sten? All sten som jag la ner i den här... Som du gnällde om stenen och sa då lägga tillbaka den. Tog du den eller inte? Den tog jag. Det gjorde du. Jajamän. Okay. Norpade dirr, vet du. Nu kommer jag ner igen. Fan, det ser nice ut. Dead. Vart skulle den hamna? Kommer den upp? Där kan den inte vara. Då connectar den. Då måste den vara i hörnet där. Skörnet? I skörnet? Fan, jag skulle vilja gå in genom fönstret. Du måste slippa gå runt. Du, jag behöver en sten, jo. Vad för sten? Kom in i lagerlokalen här, ska visa vad jag gjorde. Ja, du såg kanske. Ja, jag ändrade lite. Ja, ja, men jag ville bara... Jag hade så jävla mycket skit i mitt inventory för jag hade ner och grävt lite så jag dumpade... Så här tänkte jag. Ja. Alltså... Inte typ så här diamantor där, diamanter där, diamantblock längst ner. Så tänkte jag inte. Nej. Däremot så tänkte jag att vi skulle få plats med liksom en sorts ull i varje, en sorts clay i varje och så. Aha, okej. Så att det är därför det är så många kister. Ja. Så att, men lyssnar du eller? Jag lyssnade faktiskt. Det är därför det är så många kister, sa du. Jag behöver ha lite sten så att jag kan slutföra taket. Sten och Stanley. Du är så gammal. Ja, det är. Fast du är också gammal. Ja, det är jag faktiskt. Vi är lika gamla. Ja. Lika gammal. Lika gammal är vi. Lika gammal båda bäst. Ja. Lika gamla badar bäst. Ska vi se nu. Där har vi sten. GG. Jag vill så här. Så. Jag har nästan ingen... Ja. Sten. Jag måste fixa min pickaxe också. Det där ser rejält ut. Det där ser stadigt ut. Det där är en balkong jag skulle kunna tänka mig att gå ut på. Fy fan. Ska du ha en likadan balkong? Ja, men dra mig i arslet. Vad sa du? På samma sida. Det vet jag inte. Vill du det? Ja, det tror jag. Det skulle nog se bäst ut. Mm, kan jag väl ta det om du gärna vill det. Ja, nej, men det vill jag. Hopp. Så titta här. Får man lite belysning här också. Den där jag ska snart komma upp och titta, men jag måste ha lite sten så jag kan göra sådana här stenslabs. Någon sa att det gick att göra stenslabs med diorite. Det gör det inte. Nej, ja, innan jag svarade på den kommentaren så gick jag faktiskt in i singleplayer och testa. Du vet vad? Nej. Det gjorde jag med. Det gjorde du då? Ja, för att jag tänkte så här, men vänta nu. Det är kanske någonting vi har missat i en update eller så. Ja, det tänkte jag också. Det är ju inte helt omöjligt. Nej, för det händer ju saker i updates liksom. Ja, så jag testade Diorite, Andesite och den sista. It did not work. Nej. Det är Anders hel. Och sen gjorde jag Andesite, Diorite och Granit. Just det. Undrar om det heter Diorite och Granit. Diorite, Diorite och Granite och Andesite. Ja, precis. Och lite så jag tänkte. Jag gjorde dem till Smooth också, men det... Här är lite trasigt nu för att jag hämtade den gråa varianten av dem. Smoothstone? Nej, men man kan ju göra polished, vet du. Ja. Jag var tvungen att testa med den också, just in case. Ja. Men om man skulle dra upp balkongen upp till dig, så tror jag att det skulle bli lite finare, tror jag. Så, nej, men jag har fullt i mitt inventory! Ja. Jaha, du hade slutat sjunga. Vad så du vet. Jag fortsatte att dansa här.
Fan, det ser, de här löven, de gör en del alltså. Ja, det är Löfven. Mm, ja, oh ja. Nu har vi slutat med Anders Borg, nu är det Löfven här. Nej, nu. Ja, men det ser bra ut. Det blir lite skillnad med balkong, för det blir inte så här samma överallt då. Samma. Samma överallt. Nu ska vi se. Vad skulle du ha vad är det du bygger på? Nej, det är taket du håller på med. Vad är det som har hänt där nere, Softis? Ja, det är taket du håller på med. Ja, men det sa jag ju precis. Vad hände där nere då? Att jag hade plockat den gråa. Ah, just det, i väggen där. Ja. Det var kaos, jag trodde det var någon som hade sprängt någon. Ja, nej, nej. Nej. Nej, det trodde jag. Ja, det trodde du. Jag kan ha sprängt vägen här utanför lite igår. I know. Det ser jag nu. Det ser du inte alls där, för det lagar jag. Nej. Jo, jag sprängde bort ett träd också. Jaha. Nej, men det såg jag igår. Det gjorde du inte alls där. Jo, jag grävde bort det hålet. Det var här borta. Men jag lagade det direkt. Ja, det var dåligt lagat i alla fall. Det var ju bara två block som gick sönder. Jaha, ja, det såg jag i och för sig. För jag var med när det hände. Var du? Nej. Ja. Jo, innan. Det var ett block i vägen som gick sönder. Aj! Jag gick ner i hissen. Ja. Varför? Ja, just det. Vi skulle ha gräs där uppe. Har du facklor på dig? Shit. Ja. För att du kanske behöver lysa upp på taket. Nej. Så slipper du dö igen. Av mobs. Jag tänkte att du kanske vill undvika det. Oj, vad du då... kastade här. Ja, men jag fick inte upp det. Jag hade fullt i mitt inventory. Ja. Sluta nu. Du hörde vad jag gjorde. Ja. Vet du en sak? Nej. Det där får du fortsätta med off-cam faktiskt. Jaha. Ja, för att nu är det slut för idag. Oh my god, man. Ja, nu har vi haft vårt roliga. Du hade roligt. Jag hade något så fan. Jag hade kul. Jag ska aldrig mer dö utan en spånpunkt. Nej, ja, det gör du helt rätt i. Det dummaste jag kunde gjort. Tack för att ni har tittat. På skärmen just nu ser ni två ikoner uppe i hörnen. Klicka på dem och prenumerera på våra kanaler. Finns det en liten video där också ni kan kika in ifall ni känner för det. Så kommer vi att höra simmaron! Hej då! Hej då!